Hej och välkomna till Sundhult. Nästa gång ni skulle få se äggmobilen var när den var ute på bete. Och nu var det ju ett tag sedan vi släppte en video här från Sundhult. Så nu tänkte jag visa några grejer som vi har gjort med äggmobilen här nu när vi har tagit ut dem på bete igen. Ja, som sagt var, välkomna till Sundhult. Ska titta lite mer på äggmobilen, men några saker som vi har gjort kan jag ju berätta. Vi har satt igång vår robotgräsklippare här nere kring våra odlingsbäddar som vi har här som vi inte riktigt har hunnit med. Men det gör ju att det ser himla snyggt och fint ut runt omkring när den klipper här åt oss. Och så får vi ta tag i odlingsbäddarna senare. Och så håller vi på att fixa den här grillplatsen som vi har haft med tidigare. Så här nere klipper gräsklipparen också. Och runt odlingsbäddarna här. Upp. Vägen upp där. Och sen har vi en väg in till hagen här borta. Och här borta så ser ni också ett par högar med ris som ska bli flis till våra odlingar. Som vi hade tänkt att göra tidigare i våras. Men det är mycket som kommer emellan ibland som man inte riktigt hinner med. Men alldeles strax så ska det bli flis av dem. Och så har vi lite fler högar som vi ska flisa också på andra ställen. Och så ska vi köra ut det. Den här ytan där äggmobilen står. Så är det ju tänkt att det ska bli odlingar här också. Men det får nog bli lite senare. Men vi är på gång. Och det är därför vi låter hönsen vara här nu. De kanske får vara här lite extra i tid. Annars är det ju så att själva hagen de brukar ha, det är 25 gånger 25 meter. Denna gången så blir det en liten krumbukt inåt här eftersom vi har odlingsbädd här redan. Men jag tänkte vi går fram till äggmobilen och ser hur det ser ut i den istället. Och jag kom på en sak som vi behöver ta upp innan vi går in till hönsen där. Jag tycker du ska lyssna på den podcast som Linda Thulin spelade in med mig. Eller en intervju i podcasten Landet i livet. Jag lägger en länk i beskrivningen till den här videon. Hon gjorde en jättebra intervju, men det är inte så konstigt. För hon är ju en erfaren journalist och har jobbat på lokalradion, på Ekot, P1 Morgon och så vidare. På Sveriges Radio. Och hon gjorde en intervju om vad vi gör här i Sundhult och tillsammans i Solskensfarmarna. Och jag tycker den blev riktigt bra. Han är dataingenjören som utbildade sig till småbrukare via internet. I ladan står en Tesla som laddas med solceller. Och hela byn har fiber tack vare honom. På landet behöver man vara en del av lösningen, det säger Christian Dahlqvist, som skyfflar gödsel, odlar morötter, postar i sociala medier och missionerar om hållbarhet. Allt med samma frenesi. Trodde du att det är i storstan man ligger steget före? Då ska du lyssna nu. Så leta upp podcasten Livet i landet, avsnitt 3, så är det en intervju med mig där. Jag tycker i och för sig du ska lyssna på alla avsnitten där, för det är riktigt intressanta intervjuer som ger nya perspektiv på människor runt om i landet. Men nu går vi in genom grinden där borta till hönsen. Ja, jag tycker det här är smidigt när man ska gå in till hönsen. Ta i det här handtaget, lyfter, så kan man böja undan den lite. Och så sätter vi tillbaka den så vi behöver inte stänga av och på elaggregatet så vi slipper glömma det. Se här hur de har gjort sina sandbad här. De riktigt gräver ner sig. Så skönt de har här i sanden då. Eller sanden i jorden som är. De har fått en liten markis över vattnet. Som vi har vattenautomater här ute. Som då fungerar för över 300 hönor. Här är många hönor just nu för här är det skugga. Och så är de under också. Under själva äggmobilen går de in där under.
Här har vi en vattenslang som går in. Och det har vi för att, om vi öppnar här. Här inne, uppe vid taket här. Se om vi kan få lite, om jag tänder lamporna. Vi har lite ljus där också nu för tiden. Lampor som vi kan tända. Där uppe i taket så har vi en flottörbox. Samma typ av den som vi hade i tunneln tidigare. Så vattenslangen kommer in här med vatten. Och så går det ut i de där vattenautomaterna. Så får vi automatiskt vatten. Och det vi har gjort, det är att vi har flyttat in den här solcellsskryllan. Som det finns en film om. In här också. Så att vi har en solcell som ännu inte är uppe på taket. Men som ska upp. Som står där och laddar ett batteri. Nu smällde det idag den här när det blåser. Och som driver de här lamporna då. Så kan vi sätta 12 volts timer och så på lamporna om vi vill det. Men vi vill gärna, än så länge så tänker vi oss nog inte att vi automatiserar själva luckan. Nu stängde jag här. Vi har en liten hasp. Så vi brukar stänga den luckan när vi ska plocka ägg. Så vi får vara i fred. Och som ni ser här så kan jag ju gå raklång. Och nu så har vi lagt på kvällsklädseln på redarna här. Med en presenning över. Vi kunde faktiskt ta och plocka bort lite sittpinne här. Ni ser här en avsågad sittpinne här. Och det kunde vi göra för att när vi byggde äggmobilen så räknade vi på sittpinnar för fler hönor än vad golvytan gav. Så nu har vi kunnat plocka bort lite, vilket gör att det kommer egentligen ingen skit på redarna längre. Men annars om vi hade haft sittpinnar eller som vi hade förra året, då kommer det skit på. Men tack vare presenningen så kan vi på morgonen bara ta och skaka av det. På morgonen så har vi då tagit upp presenningen så här så att redarna är fria. Och de här redarna är ju de ombyggda så att man kan öppna så här. Så att man får ordentlig tillgång till äggen. Man kan ställa ett flak här medan man plockar. Det är lätt att ta ut mattan för att rengöra här. Det är bara att lyfta ut och skaka av så att det blir mer ofta rengjort. Vi har också här som vi sätter upp en liten stege för dem. Så att de kan gå upp för att få äggen fördelade lite bättre då. Så det är det vi har gjort. Lite modifieringar av här i äggmobilen. Dels så är det belysning som är behändigt att ha. När det är en del tänder belysningen på kvällen för att de ska hoppa in. Vi har inte riktigt fått det att det skulle trigga dem att gå in egentligen. Men det är jätteskönt att ha när man ska plocka äggen däremot. När man stänger luckan och speciellt om det är dåligt väder ute för då blir det ännu mörkare. Men nu ser ni här. De går här under äggmobilen eller är här under nu när det är sol ute så kan de vara här under och bakom i skuggan. Och när jag inte är här inne och skrämmer dem så är de här inne också. På kvällen så tar vi helt enkelt, eller när vi plockar äggen så tar vi ner presenningen så här. Fastnade den lite här. Vi har ett nät där så att inte hönorna går in bakom här. Så. Och sen när vi har fått ordning på det där så kan vi klämma fast den i luckan.
Vi har inte automatiskt det här redesstänget, utan vi stänger när vi plockar äggen och så öppnar vi på morgonen när vi kommer hit. Och vi är här också och stänger luckan ut på kvällen. Och det finns fördelar med det, tycker vi, att man ser hur det ser ut runt äggmobilen på kvällen. Det känns som att man ändå måste hit och då kan vi lika gärna stänga luckan. Och på morgonen så är det ju så att varannan dag så ska ju äggmobilen flyttas. Så det är lika bra att få rutin på att gå upp i tid och vara vid äggmobilen på morgonen, tycker jag. Eller vi. Det är oftast Hanna som gör morgonsysslorna här i äggmobilen. Och så har vi en liten knapp här nu som vi kan släcka belysningen. Som sagt var så går det också att fixa. Det finns 12 volts timrar så att man skulle kunna koppla in timer om man vill. Solcellen skulle upp på taket. Vi tänkte vi skulle sätta den här. Just nu så bara provar vi så att vi ser. Behöver vi ha den justerbar eller inte? Eller räcker det att den bara får sol stora delar av dagen? Har vi den på taket så får vi ju nästan sol från alla väderstreck utom ett. När den står där så. Här är också så att man kan koppla in elstängsel. För det finns stängselaggregat inne i den där lådan som var där inne. Och så är det ett jordspett då. Och så har vi en låda. Vi har en presenning i den lådan så vi kan lägga på marken om vi skulle behöva krypa när det är blött på marken. Här finns diskborste så att vi kan rengöra vattnet där borta i de här vattenklockorna. Och så är det en degskrapa som vi använder för att rengöra redena med. Just nu så kör vi elen till nätet runt här. Det kommer från elstängsel som vi har runt hagen. Så har vi bara ett handtag som sitter där borta som vi sätter på elstängsel som går runt våra hagar och kopplar in elnätet. Så vi behöver ju inte ha något aggregat egentligen för äggmobilen, för vi har ganska nära till elstängsel runt om våra hagar så vi kan dra det därifrån nästan lättare. Ja, det var väl vad vi hade från Sundhult idag. Med lite modifieringar på äggmobilen och gräsklippare, klipper runt våra odlingar som vi snart ska lägga flis på. Och du kan lyssna på podcast med en intervju med mig där alltså. Så tills vi ses nästa gång så säger jag hej hej från Sundhult.